Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här är när jag fotshoppar YouTubers. Som ni såg där så blir det softies idag. För att det var väldigt många som skrev att de ville se det. Så lämna gärna förslag i kommentarerna. Vilken YouTuber ni vill se att jag gör nästa gång. Så det är inte Whippet och inte softies. Så sätter vi igång. Som tidigare så tänkte jag att vi kör en historisk person. Det där är inte en historisk person, det är en ATV. Här har vi en historisk person. Det är Kim Jong-un, Nordkoreas diktator, som står här och ser väldigt glad ut och tittar på någon typ av flygplanskropp eller helikopter. Bakom så står det ett par generaler som ser väldigt nöjda ut över att de inte skjuter eller något. Det vi ska börja med att frilägga den här. Vi ska också ha en bakgrund som inte jag har lagt in än. Det blir återigen GTA, eftersom Softy spelar GTA. Så har vi gjort en liten fin bakgrund där som vi ska anpassa till att ATV:n ska stå, han ska pilla på ATV:n och så vidare. Men vi börjar med att frilägga lille Kim här. Det var flera som sa att skulle inte du kunna göra tutorials på Photoshop? Och visst, det skulle jag kunna göra, men det finns så mycket folk där som är mycket bättre än mig och göra tutorials. Det vi måste få in nu, det är ju att ljuset ser lite annorlunda ut. Vi har lite små detaljer kvar vi ska klippa bort. Vi måste minska storleken på ATV:n och sen ska vi få in Softies ansikte. Så att vi börjar med att försöka fixa något trevligt och bra här med själva kroppen. Så där har vi Kim Jong-un. Grejen är, han hade ju en pappa som var diktator över Nordkorea. Och även hans farfar, Kim Jong-il. Och så har vi Kim Il-sung. Kim Il-sung heter farfaren. Och det är ju faktiskt så att Nordkorea är ju tekniskt sett i krig med Sydkorea. De är endast i, vad heter det? De har vapenvila. Och sen så finns det någonting som heter den demilitariserade zonen. Det där borde väl bli hyfsat bra. Det är en ganska låg plastbild där, så vi försöker göra det bästa av situationen. Och sen får Softies ha lite mer cartoonhuvud, tänker jag. Det jag ska fixa först är ju att han står ju här och det finns en skugga vi kan gå efter. Så vi börjar med att göra bara en liten lätt kartonskugga här. För att så det blir lite mysigt och lite mer naturligt. Och då börjar vi med att göra så här, Gaussisk oskärpa. Och det är egentligen bara lite skugga. Vi ska göra en till skugga sen när själva grejen är klar. Här har vi då Softies. Softies sitter och bajsar. Och jag snott den från hans Instagram. Insta Softies. Så vi ska frilägga hans huvud här. Glöm inte heller att tumma upp klippet om ni tycker det här är roligt att titta på. Så blir jag väldigt glad. Kan vi nå 50 miljarder tummar upp? Ja, vi satsar på det. Jag tycker för övrigt det är väldigt så här på något sätt meditativt nästan att sitta och pilla med bilder så här. Jag kan göra det på min fritid bara för att, dels för att öva lite men för att det är väldigt avslappnande liksom. Grejen också när man photoshoppar, man behöver inte vara alltid så jättenoggrann med allting, för att det mesta går att fixa i efterhand, så därför hugger jag till exempel när jag hugger ut Kim Jong-uns kropp så tog jag lite marginal liksom, så att till exempel på vänstra sidan så tog jag bort lite, och det är bara för att det inte ska bli så här vita kanter som det är här till exempel, så att här skulle man kunna göra lite så här sås och runda av lite. Ska vi ta rätt lager också. Så, då ska vi ha ett softies huvud här någonstans. Schmack. Och vi ser ju att det är väldigt annorlunda ljus på det. Så att, och ljuset kommer ju från
andra hållet. Så att vi gör det helt enkelt så här. Schmack. Så får han så blir ljuset bättre. Det blir väldigt kartoonigt. Han ska ha ett stort huvud, softis. Men inte riktigt så stort huvud. Nu borde vi nästan vinkla det för att få ljuset lite bättre också. Så någonting. Frågan om vi ska göra lite mindre. Det blir lite större än Kim Jong-uns huvud, men ändå. Men nu kommer ljuset hyfsat rätt ändå. Det jag ser också är dessa små fyrkant. Alltså det är lite hackigt. Så det ska vi fixa till. Så, då ska vi försöka få in en ATV här. Och den är ju jättestor. Så att vi ska se om vi kan få något trevlig, vad heter det? Där har vi den. En trevlig storlek på den så att det ser ut som man ändå har på den. Så det blir lite större. Den är den lite fel perspektivmässigt, tror jag. Men vi får fixa till det helt enkelt. Nu är det så här små fix på som vi ska göra. Bland annat så ska vi ha en skugga här. Där vi börjar med att sätta ihop Kim Jong-un och Softis. Så. Så vi kopierar helt enkelt det här lagret. Och sen ska vi rotera. Och så tar vi sätter foten här. Smask. Och sen. Det här ska då vara. En skugga är inte heller svart. Så att egentligen så att en svart skugga är inte bra. Utan det man ska göra för att få lite snyggare skuggor. Det är att man tar en mörk blå istället. Som ni ser, det blir lite blå ton här på asfalten. Vi bara leta efter något trevligt. Så här också eftersom det var färgövertäckning på den. Dessutom är skuggor lite. Vad heter det? Suddiga. Så att vi gör så här filter. Skogskärpa. Jag måste skogskärpa. Så känns lämpligt sådär. Vi vill bara få med lite skugga här. Så ska vi även ta perspektiv. Försöka få foten här att bli hyfsat synkad. Så någonting. Sen skulle jag ju då kunna göra så att skuggan är, vad heter det, på ATV:n och liksom följer den. Men det känner jag är lite overkill. Skuggan ska ju hur som helst ligga bakom allt det där. Så att nu har han en skugga som går så i alla fall. Ska vi ha likadant med ATV:n. Inser att ATV:n inte kommer synas så mycket ändå. Så det man skulle kunna göra är att man lägger skuggan lite typ så här. Vi fuskar lite. Sen då så blir ju bilden lite platt och man ser väldigt tydligt att speciellt softis här är inklippt. Så det behövs någon skugga här också. Och det tror jag vi målar till. Men vi ska också göra såna här kartonskuggor, tänkte jag, bara för att få lite vad heter det? Lite mer skuggningar. Så vi börjar med däcken. Så, då har vi lite lätta skuggningar där. Sen så tog vi bort lite av ATV:n här också. Så det blir en ganska skarp kant där. Så att vi tar och letar reda på den där. Nej, det gör det. Så blir det bara lite mindre skuggning. Sen då så ska vi ha för själva kroppen av ATV:n så att säga. Eller vad man ska kalla det. Så lägger vi en skugga under den. Smask. Och så bara jag så där. Klistra in. Och sen så använder vi samma. Så blir det lite mer skugga i alla fall. Och då fortsätter ändå den här skuggan här. Så att den här skuggan ska egentligen gå. Liksom. Så här. Och sen fortsätta typ där över. Så där. Så att vi skulle kunna göra där bara för att. Och då får vi ändå en liten illusion över att den här skuggan fortsätter över. Vi har även någon typ av byggnad eller liknande som står här. Så att då skulle vi kunna få en skugga som går över.
så här. Sådär, sen har ju då Softis, ska vi se vart vi hade hans skugga. Lager 2. Jag har ju liksom, jag döper inte lagren nu eller något sånt där, så det blir väldigt rörigt. En kopia på den. Och då borde ju den skuggan gå... Här måste jag tänka. Självklart kan man göra det här mycket snyggare och smartare än vad jag gör. Jag improviserar ganska mycket just nu. Sådär. Sen har vi också det där med handen då. Då tar vi Softis helt enkelt. Och så gör vi en skugga som är lite under honom. Det går ju att göra med smartare sätt än vad jag gör nu. Till exempel använda verktyget skugga till exempel. Men jag vill ha lite mer makt över den, så att det får bli så här. Ska vi ligga bakom. Ska bara flytta den lite. Handen speciellt som jag försöker ha koll på. Och eftersom den ska bara egentligen vara där den touchar ATV:n, så tar vi bort resten. Så ska det vara lite skugga här, men det syns knappt. Han ser ut som en präst nästan eller någonting. Det är en väldigt stor ATV till den här lilla herren, skulle jag vilja säga. Finns det något mer man skulle kunna göra? Ja, han har ju en hand där. Ska vi hitta någonting att sätta i handen på han kanske? Vips, så har vi en AK-47. Trevligt, tänkte Softis. Och den där i size. Ska den roteras. Även läggas över där. Blir det världens mest udda perspektiv och världens minsta finger där. Den är väldigt ljus. Så då tänker jag också att vi ska mörka upp den här lite. Och då lägger vi in lite svart på den. Vi skulle kunna använda det blåa faktiskt. Göra en liten blå ton. Normala. Och sen så liksom försöka hitta... Som ser hyfsat naturligt ut. Han har ju världens minsta finger där. Så där. Så lägger vi in mig själv. Något som är väldigt enkelt är ju just om man har tagit bilder som har till exempel en green screen. För då är det liksom bara att ta en magic wand och liksom i princip ta ut det så här. Så ska vi sätta mig här. Det blir ganska enkelt att bara lägga egentligen i bakgrunden så. Och där behöver vi fixa ljuset lite grann. Sådär, jag är inte lika nöjd som jag var med fortsättningen på Whippet. Men Softis har så få bilder på sig själv som inte är filtrade så att säga. Så att det är jättesvårt att liksom hitta en. Vi skulle kunna förtydliga skuggan här igen och faktiskt måla. Så vi har en rätt pensel bara. Jag ska börja med att lägga upp dig längst upp. Smask. Så har han ju en hand här. Bara följer vi liksom så här. Och sen lite blur på det. Nu blev det svart skugga. Och så tar vi mjukt ljus. Och sen ska du ligga under här. Så. Nu ser jag att det är lite. Nu ska vi se vad hette Softis. Han hette lager 2 va? Yesbox. En liten vit kant här som stör mig. Det vi också ska försöka göra nu, det är att försöka blanda in Softis i bilden lite mer. Det är för att det blir väldigt skarpa kanter på honom. Så vi tar en Softis, bam. Och lägger den i bakgrunden. Och så
sen tar vi den här då Gaussisk oskärpa som jag använt tidigare. Det där blir lite mycket. Så tar vi det liksom bara kanske en pixel så där. Så. Så sätter vi 50%. Så. Och då blir det lite mjukare. Det är så här små detaljer som jag tänker på. Man ser fortfarande Softies har lite skarpa kanter här i sitt huvud. Vi skulle kunna ta bara blurverktyget och försöka blurra ut lite här så att han smälter in lite mer. Han har väldigt bra GTA-färger i ansiktet på det här. Alltså just det här rött, det gula liksom. Jag är ju alldeles så skarp. Det är tydligt det. Vad heter jag då? Jag låg längst bak. Lager 8 är jag. Filter. Oskärpa. Gaussisk oskärpa. Och sen bara så här. Lite. Jag tänkte bli lika skarp liksom. ATV:n borde vi egentligen också göra något liknande med för att få den lite oskarpare och liksom blandas in mer i bilden. Så, för då blir det lite mjukare liksom. Har vi någon hatt kanske till så? Han får en rasta mussa här som jag använde till dagens avsnitt av Dead by Daylight. Det som är väldigt bekvämt är att använda PNG-bilder, eller GIF-bilder, PNG är oftast bättre. För att... vad heter det? De har transparens redan inbyggt. Jag ska se, det här blir så skit. Ja, det blir det. Vi får leta reda på en annan. Ska vi se en top hat? Kan vi få in den på ett snyggt sätt? Passar ju en svarta kostym där. Den var lite cartoonig kanske, men vi gör så här. Den här har också lite vita kanter. Vi börjar med att rastrera det. Markera allt. Markera. Och ändra, dra samman. En pixel. Smask. Markera omvänt. Boff. Och då ska vi byta kanterna borta. Ish, nu var det lite svart kant istället. Den här ska gå ner lite på soft i så. Och sen så är det faktiskt att den här ska ju också avge en skugga. Det där blev trattigt, men det är så det får vara. Där har vi alltså Softies med Kim Jong-uns kropp, en top hat, en AK-47 och en ATV i GTA-miljö. Som sagt, inte lika nöjd som jag blev med Whippit-photoshopningen, men det blev lite dåliga bilder. Lämna förslag på en YouTuber jag ska photoshoppa. Det kan vara vem som helst. Det ska vara svensk YouTuber ska jag säga också. Tumma gärna upp avsnittet och glöm inte heller prenumerera för mer sånt här. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej!